Hej Martina och Hans, idag är vi tillbaka med en ny video och idag ska vi fördjupa oss i effekterna av ett isbad och ni kommer också få se rent praktiskt hur ett isbad kommer gå till, så missa inte detta. Och om du precis har hittat hit och om du är intresserad av andlighet, läkning, astrologi så blir vi jätteglada om du prenumererar på vår kanal och trycker på gilla knappen så att vi kan nå ut till fler personer med vårt arbete. Vi ses strax. Så, den här videon kommer bli lite annorlunda. Ni som har följt oss ett tag vet ju att vi pratar väldigt mycket om inre läkning, vi pratar mycket om healingprocesser, mycket om det inre. Och det kommer vi göra idag också, men idag kommer det vara ganska mycket fokus på det fysiska. Så det kommer bli en lite mer fysisk video på ett sätt, men det handlar såklart om att använda det fysiska för att faktiskt nå vårt inre. Och vi befinner oss just nu i Åre, så ni kommer få följa oss lite grann också i Åre, ni kommer få se. I slutet av videon kommer ni få se när Hans här badar isbad i en isvak. Så det här, det är inte att leka med. Häng kvar tills på slutet. Det här är otroligt spännande och krävs såklart väldigt mycket arbete för att komma dit. Det är ju så att vi kommer gå in och prata om det här med isbad och fördjupa oss i vad det verkligen innebär och hur vi kan göra för att förbereda kroppen inför det här och så vidare. Men är det så att du kanske inte är så intresserad just av isbad men ändå vill jobba med trauma, så häng gärna kvar ändå och titta på videon, för att det här som vi pratar om idag kopplat med isbad, det är ett sätt att jobba på. Du kan ju också göra andra saker som motsvarar det här. Du kan utsätta kroppen för andra liknande saker. Det handlar mycket om att få upp traumat och det handlar om att få upp obalansen som vi bär på inom oss. Och vi pratade också lite mer om det här i vår föregående video. Så vill ni titta på den videon som handlar just mer om vad som händer kopplat när vi upplever trauma och så vidare, så titta gärna på den först. Så häng gärna kvar och titta och se om det är någonting du kan ta till dig i din läkningsprocess. Och som sagt, vi befinner oss i Åre. Vi åker lite skidor och så vidare. Härligt på många sätt. Men det är ju så att vi håller ju såklart på att läka jättemycket också när vi är här. Vi håller på att bearbeta saker. Vi läker saker som de gamla komplexa själarna vi är. Och det är ju så här att våran kropp letar alltid efter, eller söker alltid efter balans. Så vår kropp söker alltid efter att uppnå balans. Så därför så kommer kroppen också känna av när det finns ett tillfälle att läka gamla trauman och gamla smärta som finns inom oss. Jag ska ta ett litet exempel på det här för mig själv innan vi går in på det här med isbadet. Mm. Och det är att igår så var vi i skidbacken och vi har båda åkt en del skidor. Hans åkt mer, men jag har också åkt ganska mycket, så jag känner mig ändå ganska trygg med själva skidåkningen. Jag kan ta mig ner i alla backar och så vidare. Men det som hände igår, det var att när vi kom upp till toppen så var det väldigt mycket dimma. Så när vi skulle ta oss ner från de här backarna så kunde man inte se någonting, utan det var bara som allt bara smält ihop som en vit massa. Och för er som har varit med om det här så kanske ni kan känna igen det här, att man blir något som kallas för snöblind, eller man har svårt att uppfatta vad man är, vad som är upp och ner och så vidare, för att man har helt enkelt svårt att se var konturer och precis, sånt. Konturerna försvinner, så man kan inte riktigt se var man är i förhållande till omgivningen. Och det som hände här för mig var att det kom upp enormt starka känslor av dödsångest, traumatiska känslor. Jag gick in i ett frysläge och fick panik helt enkelt. Och jag har varit med om det här innan lite liknande, jag kände inte samma obehag just då. Men det som hände just igår, det var att jag blev lite rädd av den här miljön. Och då passade min kropp på att få upp gamla känslor som jag har lagrat inom mig kopplat med kanske tidigare liv, barndomen. Så kroppen ser att aha, nu finns det tillfälle att få upp det här gamla, så då kommer det här upp, det kommer upp starkt. Väldigt obehagligt såklart, för att just när man får upp såna här riktigt starka, gamla, djupa känslor av kanske dödsångest, det är ingenting som man vill uppleva och det känns väldigt obehagligt. Men om man kan möta det och ha den här medvetenheten kring att det här är någonting gammalt som kommer upp. Det var förvisso i och för sig lite obehagligt med själva omgivningen, men det var inte det som var själva grejen, utan det var att våga möta de här känslorna av ren skräck som faktiskt kom upp.
Så det är ett exempel på hur trauma kan leta sig upp i vardagen. Så vår själ guidar oss också mot situationer, mot tillfällen där vi får möjlighet att faktiskt få upp trauman och läka. För det är ju så att våran själ och vårt högre jag vill ju att vi ska få ut det här gamla skräpet så att vi kan uppleva mer glädje, enkelhet, lätthet. Så därför så hamnar vi också i situationer där vi upplever väldigt tuffa saker. Och det kan ju tyckas väldigt orättvist eller hemskt, men därför vår skull såklart, för att vi ska få ut det här gamla och höja vår frekvens och gå in mer i kärlek och glädje och så vidare. Så det var ett litet exempel. Ja, nu ska vi fördjupa oss i det här med isbad lite mer. Yes. Det Martina nämnde, det har ju faktiskt också med det här med isbad att göra. Vi har ju båda väldigt mycket låsningar till att börja med från detta liv och tidigare liv som ibland är ganska svårt att ta på. Mm. Och man kan inte riktigt förklara det. Och jag har haft starka kontroll, inte behov, men stark kontroll som har kontrollerat för mig för att komma åt mitt inre. Och det där är en skyddsmekanism som, även om jag åker upp precis som Martina sa, jag ser ingenting på fel, någonstans har jag en stark kontrollmekanism som inte gör att jag kan få upp känslor så lätt på det sättet. Så att när vi tittar på det här med isbad, så såg vi det att isbad är otroligt läkande för kropp, tanke, känsla och hela ditt energisystem. Och det är förknippat på ett sätt med fara. För när du går i där så kommer kroppen gå igång med alla alarmsystem. Du kommer säga, det här är farligt, här ska du ta dig ur. Och många får då en sån här panik, freeze eller panik, fight and flight, precis när de går i. Och det gäller då att våga kanske sitta och vara kvar i det här. Och när du gör det så kommer du komma i kontakt, kanske inte direkt, men efteråt komma i kontakt med djupa obalanser som du kanske upplevt i barndom och tidigare liv. Så man kan säga det att du väcker upp möjligheten komma upp åt de här traumorna genom att ta de här isbaden. Och det är principen att lika läker lika. Skillnaden är, här går du ner kontrollerat. Jag bestämmer mig. Jag ska ta ett isbad. Det är ingen som ska kasta i dig. Det är ingen som ska tvinga dig. Utan du medvetet går i det här isbadet. Så det blir en enorm påverkan. Och när det blir den här påverkan, då säger kropp, själ, tanke, känsla, säger så här, men hallå, det här är ju mycket obehagligare än det jag varit med om tidigare. Och då kan det här börja komma upp till ytan, och det innebär att man på något släpper kontrollen. Och jag har överlevt det här isbadet. Det innebär att jag också överlever om alla andra obehagliga känslor kommer upp i det som jag varit med om. Så att det är en fantastisk metod, och det finns jättemycket skrivet om det här. Så det är liksom inget bara, man tar ett isbad på hit, vad som händer. Det händer så mycket i kroppen, och vi ska gå in lite på det strax. Men vad som kan hända är att när du badar för första gången, så ska du inte försöka vara det här. Många hoppar bara in, jag ska vara modig, jag ska bara göra det här. Utan gå in kanske en halv minut, en minut. Och till slut kanske du kan jobba upp till 10 minuter. Behöver man inte heller göra. Utan man brukar säga ungefär 4 minuter, där får du alla effekterna egentligen för att du ska kunna få loss ett trauma. Sen över det, om det är upp till 10 minuter, det är mer en mental process att jäkla vad stark jag är, jag klarar av 10 minuter. Och går du över 10 minuter, man kan ju vara inne betydligt längre, men då kan det finnas chans att du faktiskt förfryser olika delar av kroppen, framförallt händer och fötter är väldigt utsatta för detta. Men är du tränad så kan du göra det här längre. Så det är själva principen med det här. Och vad händer då med kroppen när man tar det här isbadet? Det händer en mängd olika saker. Och en är att olika hormoner och signalsubstanser som man normalt frigör vid extrem fara kommer upp och börjar få balans. Så det innebär, har du haft överskott på stresshormoner i din vardag, så kommer det här komma upp extremt mycket. Och sen när du är i vardagen så kommer kroppen lugna ner sig. Så du har mindre stresspåslag i vardagen helt enkelt. Och det är hormoner
och det är signalsubstanser. Det är framförallt dessa två faktorer som påverkar väldigt, väldigt mycket. Och det här kan då hjälpa vid utbrändhet, PTSD, inflammationer i kroppen. Så det kan påverka så pass mycket att det finns människor som har varit allvarligt sjuka bara genom isbaden har blivit av med dessa typer av symptom. Så när kroppen känner kylan sätter traumaläkningen igång och du återställer balansen. Sen är det något annat som händer också. Det vi har vita och bruna fettceller i kroppen. Och när man har vita fettceller, det är det man brukar säga bukfett och fett när man äter för mycket och blir överviktig. Men de bruna reglerar kroppstemperaturen. Och när du är i kyla på det här sättet så kommer du omvandla vita fettceller till bruna fettceller. Och det innebär sen senare när du går i vattnet igen har du mer bruna fettceller och tål då den här temperaturen mycket, mycket bättre som iskall. Det ökar också förbränningen så det blir jäkla kraft i det här för dig på alla sätt. Jag känner själv när jag talar om det här ämnet så sätter du igång gammal läkning av PTSD i mig. Man vet om det. Det är enorma krafter som tar tag i det här. Och jag har från barndomen ingenting att en förälder har skadat mig på det sättet. Men jag var med om vid födelsen att min mamma höll på att dö. Och det satte igång enormt tunga saker i mig efter det som jag aldrig kunde ta på. Och det här väcker då de här enorma känslorna. Faktiskt att tala om ämnet men framförallt att gå ner i det här vattnet. Idag är det så att de mesta människor har ett extremt överskott på vita fettceller. Och då när det här omvandlas kommer vi automatiskt faktiskt minska vikt. Det sätter igång en enorm förbränning på allra bästa sätt. Så att det är också att det här bearbetar välfärdssjukdomar idag som människor har med fetma. Det kan vara sköldkörtelproblem. Och även vissa typer av diabetes. Så det är väldigt, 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 väldigt starkt med det här. Och också någonting som händer är att cirkulationen ökar i kroppen. När du går ner i vattnet, händerna blir iskalla, fötterna blir iskalla. Kanske får panik. Och sen när du kommer upp ur vattnet så kommer du känna den här cirkulationen. Man börjar skaka lite, tycker kanske är obehagligt. Och cirkulationen kommer tillbaka så händer det i fötter. Och när det gör det så får du cirkulation ut i hela kroppen. Och det är små muskler i varenda del av kroppen som börjar arbeta. Och när det börjar arbeta så har du tillbaka cirkulationen även när du inte badar. Så det är väldigt, väldigt kraftfullt på det sättet. Finns det några andra fördelar med det här? Ja, du som är högkänslig. Du som vet att du bär på många tunga saker från barndom kommer ofta hamna i en konstant fight, flight, freeze. Och genom att göra det här så kommer du att upprepa låsningar med gamla trauma och det kommer omedvetet eller medvetet komma upp till ytan. Så nyckelord är känslighet och isbadet hjälper att läka alla dessa obalanser med denna känslighet. Och hur gör man då rent praktiskt? Det är så här, en gång, ingen gång. Det finns mycket ute på internet, YouTube just nu. Där folk hoppar i 20 minuter en gång och bara wow. Eller hoppar från en bastu i vattnet, wow. Här vill vi skapa en kontinuitet. Så kanske tänker det att jag gör det här 3 gånger i veckan. Minst 3 gånger i veckan, det kan jag göra varje dag också. Jag kan göra ett bad, men jag kan också ta en iskall dusch. Det har ungefär samma effekt. Så sätter du igång det här och bestämmer jag ska göra det här. Och för att göra det här på allra bästa sätt så ska du också försöka jobba med andningen. För vad som händer ofta när du hoppar i är att det blir panik med andningen.
Så innan, andas lugnt. Andas inte genom munnen, utan genom näsan. På det här sättet typ. Det finns också en övning man kan göra. Vi ska inte gå in på den detaljerat nu. Men det är en övning man kan göra 5, 10, 15, 20 minuter. Där man drar in luft genom näsan. Släpper ut. Och sen håller för näsan. Sen håller man tills man inte kan hålla andan någon mer. In. Och sen ut. Och sen hålla för näsan. Så kan man göra det 5, 10, 15, 20 minuter. Det gör att man lugnar hela nervsystemet och sin andning. Sen när du är förberedd då. När du verkligen känner att du är lugn. Då kan du gå in i isbadet. Och försök undvika det här bara panik och bara upp. Bara lugn. Skulle du få panik? Det kan hända, men det är ingen fara. Så bara lugnt gå ner i isbadet. Var mentalt förberedd att du kommer att göra det här. Så att du har det här lugnet. Då vet kroppen att det är lugnt att släppa trauman. Det är lugnt när det är paniksituationer. Vilket kommer att hjälpa dig över till livet. Och så släpper du bara ut det här. Det är en mental process också. Det vet vi alla. Vi vill ju alltid vara det bästa vi kan vara på något sätt. Och när man gör det här så kommer du stärka dig själv. Det är ingen tävling mot andra människor. Men att du bara stärker dig själv och känner det här kan jag göra. Det kommer bli en extremt bra läkning. Jag kommer att titta nu på när jag hoppar in sån här isvak under 10 minuter. Och sen lite fina naturupplevelser från år. Precis. Mm. En fråga bara. Är det en sak som jag kan tänka mig att vissa kanske undrar? Och det är just det här vad man ska tänka på om det blir, om man får ont liksom, om det blir smärta. Om man får smärta i händer eller fötter. För det är kanske ganska vanligt att man får det i början. Ja, precis. Under badet eller efter badet? Jag vet inte, både och. Okej. Okay. Under badet, jag har inte 10 minuter till att börja med. Men får du smärta efter en minut är det helt ofarligt. Det vet ni själv om ni är ute och lite kallt. Så badar du en minut och får smärta i händer och fötter, det är helt ofarligt. Sen om du börjar gå upp till 10 minuter första gången, kanske ska vara lite försiktig, men det är helt ofarligt. Och sen när du kommer ut så lär du hantera det. Och då kan det ju vara lite att den här cirkulationen kommer igång, att det kan göra lite ont i händer och fötter. Vårt förslag är att du ökar gradvis. Mm. Du tar 1 minut, sen 2 minuter, 3 minuter, 4. Och ökar gradvis så att du inte bara kör 10 minuter. Mm. Helt ofarligt. Men över 10, ja, men då kan det bli lite farligt. Man ska vara försiktig med sånt. Jag tror inte så många kommer börja med 10. Nu ska ni få se som sagt det här isbadet. Och det är 10 minuter. Och som sagt, passa gärna på. Vi kommer lite musik. Så passa gärna på om ni känner att ni vill bara kanske jobba med andning. Sitt bara, ta det lugnt. Gå in i er själva under den här tiden. Så får vi se vad som händer. Yes. Det blir jättespännande. Och vi har som alltid lite spännande erbjudanden i informationsfältet. Mm, precis. Så vi ses snart igen. Ha det bra. Hej då. Hej då. Hej, nu ska jag isbada här i fantastiska Åre. Det här är Åresjön. Och det är is. Och det är ett par grader, kanske 2 grader i vattnet. Du kommer att vara här 10 minuter. Då får ni följa min resa när jag sitter i vattnet. Och det är inte helt lätt, men det kommer att gå bra. Vi ses strax. Då är det dags då. Nu ska vara 10 minuter i vatten. Okay.
Nu har det gått 10 minuter. Yes, nu har det gått 10 minuter. Och jag ska ta mig upp härifrån också. Så det kan vara mycket längre. Men problematiken är att man måste också klara av när man får den här självchocken efteråt, att kroppen ska återställa sig. 10 minuter känns ganska bra, men det har gått väldigt, väldigt bra. Och det känns jätteskönt på alla sätt. Så att jag kommer ta mig upp nu och se hur vi gör det på alla bästa sätt. Då kanske jag ska hjälpa dig lite. Vi ska se. Jag ska se om jag kan ta upp en podd på lite annorlunda sätt. Mm.